Klassiker. Europe här. Presentera er själva, för så gjorde man förr i tiden. Är väl så alltså? Ja. Tillbaks på rockklassiker, Joey Tempest här med min vän Mikaeli. Ja, trevligt. Om man ska sammanfatta Europes saga tills den här stora återkomsten, vad har hänt efter den så att säga? Strax före Bag of Bones där någonstans, när ni greppade det igen på något vis. Jag tror det började lite grann på Laszlo Griden, ja. Speciellt i Sverige, men också runt om i världen. Helt plötsligt så var det lite yngre folk längst fram när vi spelade live, och längst bak var ju de där, ja, där är han, han var med hela tiden. Ja, så det har varit en mer spridning sen Laszlo Griden, så det är en liten trilogy nu tycker jag, det här Laszlo Griden, Bag of Bones och War of Kings. Kreativ period och jävligt rolig period för bandet. Jag tänker på, när jag kör ju stand-up och då åker jag runt hela Sverige och möter olika typer av publik, och den är lite olika i olika delar av landet. Jag kör inte hela, ni har hela jordklotet som spelplats. Vilket, eller var är den bästa live-publiken i världen? Nej, men alltså jag gillar ju den amerikanska publiken väldigt mycket, för att de på något vis alltså de går dit för att ha jävligt kul, och man blir jävligt peppad av det när man står och lirar. Men sen är självklart, sen finns det ju liksom motsats till det, som är japanska publiken, som är jävligt mycket tystare, men samtidigt så märker man att de är ju så jävla intresserade och så jävla med på noterna hela tiden egentligen. Man tänker när det börjar, fan, är de inte här liksom? Alltså för första gången vi lirade där, då blev det ju, stod det som frågetecken liksom. Men det är ju bara det, de vill höra allt som Joey säger mellan låtarna, de vill liksom spana in allt som händer, om det blir något liksom misstag eller händer något tekniskt fel liksom, de har koll på allt. Lite artiga också sådär. En snabb applåd, stark och sen tyst. Och är man ett nytt band, då står man där. Vad gör vi nu? Det är tyst. Kom igen. Så man skriker på varandra liksom. Vi måste köra. Men nu har vi verkligen, nu vet vi det där. Vi har varit där många gånger. Vi kom precis därifrån då. Det är underbart att spela där också. Ni körde ju 3 utsålda gig i Tokyo. Visst var det så nu, sista svängen? Ja, visst. Är det sant när de säger ibland att japaner, de sitter ner gärna på rockkonserter eller? Inte nu längre, inte för oss nu längre. Men i början när vi spelade där 87-88, då var det lite konstigt. Då fick de inte röra sig från sina säten. De satt ner. Nej, de var tvungna att stanna. Nu kan de ju kanske gå framåt mot scenen och sådär. Men det fick de inte då. Och jag vet inte, de kanske inte fick stå upp heller precis i början. Jag tror de fick stå upp, och de stod precis framför stolen som de hade. Det låter som Sverige, socialstyrelsen rekommenderar sitt ner, håll för öronen, det här kallas för rock liksom. Men kan man säga också, bandet som har utvecklat, är det inte att du säger Last Look at Eden och det här, är det inte det här lite mörkare soundet som har verkligen fått fäste hos oss som älskar Europe? Det är ett djupare uttryck, och det är det tycker jag band ska satsa på lite grann. Det handlar inte om att upprepa sig själv eller försöka göra det man gjort förut, men det hittar det där uttrycket, lite själ och blues och soul i rocken, det här, hur man sjunger, hur man spelar gitarr, och det är den resan vi är på, liksom försöka hitta. För du sjunger ju mer annorlunda på den här War of Kings, så det är en annan grej. Vad har du gjort? Jag hade en diskussion med Dave Cobb, producenten, precis innan jag skulle sjunga den låten, och vi diskuterade, det var kul med en ny approach här, och kanske börja sjunga högt i versen och gå ner lågt. Det var ju en del sångare som gjorde mycket sånt, som Dio och Ozzy och sånt där. Börja högt och avsluta lågt på versen. Istället, för det är vanligt att man lägger sig i mitten, eller man har ett crescendo med melodin mot slutet av versen. Men det här var en annan grej. Så att, hur mycket fick du ändra på det som du alltid har varit för att få till det? Liksom? Jag tycker det är kul med utmaningar. Okay. Så den låten vart en ny vändning för Europe. Ja. När vi tittar på varandra i studion så här, War of Kings, sånt här har vi inte gjort förut. Vi har aldrig gått till de här halvnoterna. Liksom, det här är nytt, det här känns fräscht för oss. Det här vill vi förmedla. Det här ska vara öppningslåten, det här ska vara singen, nu kör vi. Och det är ju lite grann också så, jag har polare som har sagt att det låter inte som Europe, alltså på ett bra sätt då liksom. Nej, men det är bara det att hur fan kan det vara bra? Jag kände det själv. Tack för att du brände mig där, fan. Jag bet mig tungan där, sorry. Nej, men vi måste utmana, ha roligt på varje platta, därför hittar vi på lite hyss, lite här och var. För då tycker vi det är roligt, eller hur? Åka ut och lirar och sådär, det är det. Jag tycker det är intressant med, innan man går upp på scenen, vissa artister har ju någonting för sig liksom, någon slags ritual. Har ni något sånt innan ni går upp på scenen? Jag måste bara göra det här. Ja, vi har ju turnerat
så mycket nu alltså, men jo, men jag tänker någon mental liksom för sig själv. Det kanske man inte vill dela med sig av, men jag tänker nu ska du ut här. För jag tänker som Prince måste sitta och meditera 15 minuter innan och så. Alltså, jag kan ju bara se vad jag ser. Jag brukar försöka vara lite så här hyss och försöka få folk lite så här, ska du se ut så där? Den är bra, den är skitbra. Då får folk att liksom, va? Ja. Så, ja, den är jävligt bra precis innan man går upp på scenen. Finns någon låt som... Ja, vi brukar spela musik i logen, turas om att vara DJ. Men det kan vara en låt som Pressure and Time med Rival Sons. Det är trumsandet och den rytmen får liksom, och okej, nu händer något i kroppen här. Eller det kan vara Van Halen, tidiga Van Halen och sånt där. Det får också liksom, och verkligen, ja. Och vi spelar musik före och efter giggen i logen, det gör vi. Så det är en grej. Norum brukar sitta i ett separat rum och noodla gitarren. Ian brukar jag se på golvet stretcha, eller hur? Ja, det är lite så här, han är ordningsman där ett tag. Han är vegan och... också. Ja. Kikärtstalibanen kan du väl. Mick, ibland sitter du och värmer upp fingrar, det vet jag. Ja, någon gång ibland kanske. Ja, men går det in ett mentalt lugn då, eller är det för att förbereda dig fysiskt på något sätt? Eller? Ja, det är fysiskt i så fall. Det. Ja. Alltså, jag är faktiskt mer... Jag har inga direkta ritualer faktiskt. Men alltså, för jag gillar att bara så här, kasta mig in i någonting och bara, fan nu händer det. Oj, fan nu är vi på scen redan. Alltså bara man har kläder på sig så är det ju okej. Och då blir, du är så trygg i det ni håller på med så att säga. Ja, det är inte heller. Jag är fan nervös varenda jävla gång. Är det sant? Ja. Yttrar sig nervositeten? Jag måste ha ett glas vin. Men Levén... Hej, jag heter Micke, jag dricker vin varje dag. Precis. Ja, Levén, du och jag, vi brukar vara lite nervösa. Ja. Men det är skönt att ha den där... Det är en mental grej. För mig är det så här, en timme innan så stänger vi dörrarna till logen. Och sen en halvtimme innan, då kommer skygglapparna upp. Liksom, och så går jag igenom, och det beror på vilket land vi är också, så går jag igenom fraser och försöker kolla hur pratar man här. Okej, har du gjort bort det någon gång med det? Ja, det har nog hänt. Alltså, ibland brukar jag ju säga... Hello Cleveland, klassiker. Ja, när jag inte vet var jag är någonstans, det har ju hänt många gånger. Men då går jag och frågar Mick, och det problemet är när jag går och frågar Mick, då säger... Jag vet inte. Jo, men det är ingen vet. Hämta Ian Haglands gamla skola, Atlas och se. Har det hänt att du inte vet? Var är det Det handlar inte om att jag vet vad jag är naturligtvis. För vi har gått igenom det, vi har suttit där hela dagen. Så att jag vet. Men när man går in i ruset och de första 3-4 låtarna, då är jag i en annan dimension. Och då helt plötsligt ska jag säga något sånt. Och då blir det liksom... Shit. Så, men crewet skriver oftast, om de inte glömmer namnet det. Namnet på staden. Ja, det har jag på varje monitor. Ja, jag har på monitor. Det handlar om 1000 gig snart. Liksom. Ja. Det är alla scener. Liksom. Alltså grejen är att när man gör ett gig, man går in i sin egen värld. Mm. Det blir så. Så att man blir så... Man tappar bort tid och rum på något sätt. Tunnel nästan. Och det gör att man inte vet. Men jag menar, skulle du fråga Joey innan eller efter, då vet han... Ja, oftast. Och det tänkte vi göra. Det tänkte vi faktiskt göra. Vad är du nu? Stockholm. 14 februari 1991, var ni då? Cleveland var det faktiskt. Februari 1991, då var vi faktiskt i Burbank och spelade in Prisoners in Paradise. Du ser. Fantastiskt. Jakob? Jag, i och med att ni har kört så mycket live, så vad är det sjukaste som har hänt under ett live-gig? Det har hänt en hel del genom åren, men har du något så här spontant direkt? Som ramlar försvunnit genom scenen. Jo, men det hände i Danmark, Köpenhamn. Det är bara sån här snabbt, konstigt minne som jag har när jag bara försvann. Och det var hål i scenen och så försvinner man bara liksom. Och jag var ju så glad efteråt för att jag inte slog i någonting. Men det var liksom bara... Och det var i Köpenhamn för länge, länge sedan. Men sen och du ramlade ner, vadå, under scenen hamnade du? Det var liksom, i diket var några plankor som inte hade lagts där. Så att helt plötsligt bara, jag bara försvann. Fortsatte du sjunga där nere då, eller under plankor? Ja, micken hade jag med mig som tur. Fick du gå runt då, eller vadå? Nej, det var att kravlas upp bara och fortsätta. För det här var liksom det var inte många som märkte det här. Nej, okay. Men sen Gröna Lund är ju också ett ställe för mig. Jag är inte där jag brukar ramla i regnet så här, slå volter och grejer. Det har hänt två gånger har hänt. Ja, det händer ju. Men det är så. Alla tror att det är scenshow i alla fall. Eller någon ny typ av smäck eller någonting man kör. Liksom. Är det inte livsfarligt att lira om det spöregnar utomhus?
Jo, det... Ja, men fast de är inne i en bubbla, de vet inte vad de är. Regnar, spelar ingen roll, bara köra liksom. Gasa. Jag kan ibland drömma, mardrömmar om att man börjar på olika låtar. Man vet alltså, inte vad ska jag ta vägen någonstans. Jag tänker på en sån sak, om det har hänt. Att man är helt... Alltså vi har ju börjat på olika låtar. Hur räddar man det? Alltså, då, liksom? en gång vet jag... Rock the Night, eller? Ja, alltså där... Vi kom inte ur Rock the Night. Nej, vi kom inte ur inräkningen. Nej, för att alla börjar på fel ställen och vi ska börja om. Jag vill inte vad heter det? Jo, hänga ut. Jo, gör det nu. Men det var faktiskt John Norum som den gången. Alltså vi hade någon break i den här låten där vi så här, publiken är med och sjunger och liksom sådär. Och sen så ska vi gå ut i den där och fortsätta, men han kom inte ut liksom. Det var han som skulle göra en grej där. Men så vi bara fick fortsätta köra med publiken hur länge som helst innan jag tror att du smick fram till honom och sa att du fan, så här måste du göra nu, för du måste komma ur det här liksom. Mm. Ja, det är alltså amatörband i Gästaros den här veckan. Berätta om vilken grej. Märkte publiken det? Ja, den gången tror jag faktiskt det är vi torskar alltså. Och hur sur var du efteråt? Man är väl lite på några minuter där, men sen det går ju över alltså. Ja, precis. Det går över. Tills rättegången drar igång, då är det en annan liksom, bra. War of Kings, Europe, gästar och klassiker, kul. War of Kings släpps den 2 mars och stort tack för att ni kom, grabbar. Ja, tack själv. Rock, klassiker.